Påsken är ju en viktig högtid som vi firar till minne av Jesu död och uppståndelse. Men det var ju faktiskt så att Jesus själv firade påsk. Jag skulle vilja läsa en text som jag har skrivit om påsken. Första påsken firades till minne av befrielsen från slaveriet i Egypten. Den där gången när Mose och miljontals hebreer efter en hel del motstånd drog därifrån, ledda av Gud. Innan uttåget ägde rum kom döden som en plåga över landet. Gud sa åt sitt folk att offra ett felfritt lamm. Man skulle stryka blodet runt dörren och kunde sedan gå in under blodets beskydd. Döden hade ingen makt att gå in när lammets blod omslöt dörren. Den måste gå förbi. Därför betyder ordet påsk gå förbi. Den första påsken var en bild på det Jesus skulle göra. Besegra döden, leda folket ut i frihet. Det finns tusen och en detaljer och liknelser mellan Mose uttåg och Jesu uppståndelse att upptäcka i Guds ord. Bibeln liknar Jesus vid ett felfritt påskalamm. Ren från synd offrades han för våra synders skull. När jag tar emot Jesus och ber att hans seger över döden ska gälla för mig, då går jag in genom Jesus som är dörren till frälsningen och in under blodets beskydd. Döden förlorar sin makt i mötet med lammets blod och måste gå förbi, även i mitt liv. Det innebär, som Jesus säger, att den som tror på honom ska leva om han än dör. Personligen firar jag påsken till minne av att Jesus befriat mig från slaveri under denna världens synd och död. Det firar jag inte bara när påskliljor blommar, utan varje gång jag tar nattvard så tänker jag på det Jesus gjort för mig och som han fortsätter göra varje dag. Jesus sa nämligen att vi skulle ta nattvardens bröd och vin till minne av att hans blod och kropp utgavs för oss. I den stunden förundras jag över var jag en gång har varit. Men också över friheten i Jesus. Över friden, över glädjen, över förlåtelsen. Över den enorma omsorgen som Gud har visat mig i litet och stort. Över den djupa skatt som är Guds ord. Vägledning för varje steg. Jag ser inte tillbaka på en resa som har gått runt svårigheter, utan en resa som har gått igenom dem, fast tillsammans med Jesus. Han som är Herre över själva döden, just för att han gick igenom den. Han som hjälper en upp när man misslyckas. Han som står bredvid i den brinnande ugnen. Han som följer med genom dödsskuggans dal. Han har jag gjort till Herre över mitt liv. Det bästa beslutet jag någonsin har tagit. Kraften i Jesu dyra blod, det är verkligen en Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Mitt wow över vad Jesus gjorde den där dagen på korset, det kommer aldrig någonsin att tystna. Mörkret viker för
kär.